alla barn och alla vuxna som tittar också. Välkomna till veckans pysseltips ifrån Smash. Idag så tänkte jag ge er ett tips på någonting man kan göra nu när det är sommarlov. Jag gissar att många av er har sommarlov. En del kanske går på fritids eller förskola fortfarande. Men det här är en rolig aktivitet ni kan göra tillsammans hemma. Med dina kompisar, med dina syskon eller med din familj och dina föräldrar. Nämligen ett sommarbingo. Och då behöver du papper och pennor. Oj. Och för att göra det här sommarbingot så behöver man först rita upp en stor ruta som vi sedan delar in i 9 olika rutor. Och då gör man först en stor kvadrat. Sådär. Sen delar vi in den i 9 rutor genom att dra 2 streck uppifrån och 2 streck på sidan. Sådär. Överst så tänker jag att vi ska skriva att det är ett sommarbingo. Så. Vet ni hur man spelar bingo? Det här bingot, då ska man leta reda på de sakerna som vi kommer att rita in och skriva in att man ska hitta. Och så får man kryssa när man har hittat de sakerna. Eller kanske när man har gjort den saken som det står. Så det kan man blanda. Och då tänker jag att ni kan göra varsin sån här bricka. Och sen kan ni ge den till någon annan i familjen. Och så får du en ifrån den andra. Och så får ni köra bingo mot varandra. Då kan ni bestämma. Okej, på den här bingobrickan ska det vara saker som man kan hitta utomhus. När man har hittat alla de sakerna, då har man fått bingo. Så då tänker jag att en grej man kan ha som man kan hitta, det kan ju vara en maskros. Så då ritar jag en maskros. Och så skriver vi. Maskros. Nästa grej jag tänker man ska leta reda på, det är en sten. Jag fortsätter och gör klart min bingobricka så får ni snart se hur den blev. Så, nu har jag ritat klart mitt sommarbingo. Så här blev det. Jag gjorde man ska hitta då en maskros, man ska hitta en sten, ett lönnlöv, nyckelpiga, en humla, felstavat, lila blommor, björklöv, en pinne och en fjäril. Och när man hittar de här grejerna så får man sätta ett kryss. Och sten kan man ju faktiskt hämta, men en humla eller fjäril kan ju vara lite svårt. Så då får man ha med sig sin penna och kryssa när man hittar de här sakerna. Man behöver ju inte plocka med sig allting. Så kan ni göra många olika bingobrickor, ge till varandra hemma och ha en riktigt rolig stund tillsammans. Kom ihåg att vi på Smash, vi ber för er och vi längtar efter er och vi önskar er en fantastisk sommar. Och kom ihåg att kolla på alla små hälsningar som vi skickar ut på sociala medier. Ha det fint! Hej då!